Ja, hej. Det är jag som är lilla fruntimret. Jag har hållit liv i den här lilla tecknade figuren sedan jag började teckna henne när jag var 15 års ålder. Och det är ju ganska länge sedan. Och första gången hon kom i tryck, det var i Damernas värld i början på 60-talet. Och då hette hon Lilla värsta jag. Sen gick det många år och sen så kom hon 1974 på allvar på Brombergs förlag. Och det blev en hel radda med böcker efter det. Böcker med kommentarer så där som allmänmänskligt och sånt som händer i familjer. Första boken innehåller ju mycket från min familj och mitt äktenskap. Jag gifte mig med Bosse Dahlgren. Det visade sig att han hade ingen aning om det här med morgongåva som man brukar ge till bruden. Så, och eftersom jag fyllde år den dagen efter vi hade gift oss, så hade han varit ute med mina, jag hade två barn med mig i boet, det vill säga den moderna hemgiften. Och då hade han varit ute med barnen och köpt en födelsedagspresent till mig då. Och jag hade ju letat efter litet pärlhalsband eller någonting sånt där som vi kvinnor förväntar oss. Men jag fick upp en råkostkvarn, Molinex råkostkvarn. Och den har jag haft mycket glädje av, trots allt. Så att, nej men sådana där kommentarer som innan jag gifte mig hade jag ingen aning om att sex var en sån liten bit jämfört med städning och matlagning. Och vi ska inte klaga på kararna, de är det bästa vi har i den vägen. Folk började säga, kan du inte komma och berätta om din bok? För hur det var, den sålde av sig själv faktiskt. Kvinnor hittade den och tyckte den var rolig. Och idag, efter så många år, så träffar jag kvinnor så säger de, oh ja, jag kommer så väl ihåg din bok. Jag minns när mamma och mormor köpte den. Så när folk hör av sig till mig och vill ha gamla exemplar av böckerna så säger jag, du får gå på loppis. För nu håller min första generation läsare på att dö ut. Så, och då går med böckerna på loppis. Men det här med att vara ute och resa, det var ju väldigt roligt. Närmare 30 år så har jag ju rest över hela Sverige. Och det har ju hänt mycket roliga saker på de här resorna. Ibland har jag fått ligga över hos folk och ibland har jag legat på hotell och det beror på vad de olika organisationerna har dukat in med eller bokat in mig på. Jag minns jag var i Dalarna vid något tillfälle och skulle sova hemma hos en familj och de hade bäddat på en sån här Baden-Baden säng. De är ju inte så där väldigt sovvänliga för ett helt dygn. Men de hade köpt nya påslakan som doftade så fräscht och gott. Det är bara det att de hade inte tänkt på att de hade lagt mig i matsalen och under klockan som slog varje timme från hela natten. Och jag kunde ju inte stänga av den. Och sen efter när halva natten hade gått så rasade sängen ihop också. Så att det är sånt där som man härliga minnen man har från resor. Jag får ju material hela tiden av folk som säger roliga saker och det är ju, har ju varit en väldig glädje. För nu blir det 2 år sedan så flyttade jag från ett hus som jag hade på Vikbolandet utanför Söderköping och nu bor jag i Söderköping. Jag hittade ett hus på internet och jag blev tvärförälskad. Jag blev så kär i det här huset så jag tänkte, det får inte vara sålt, det får inte vara sålt. Och jag ringde och det var inte sålt. Och jag rusade till banken dagen därpå och skulle låna pengar. Och jag tänkte, det här är ju klart. Jag ringde en väninna förresten så... Så hon sa det, ja, jag ser att du stoppar nyckeln i fickan, sa hon. Så jag var ju helt övertygad om att jag skulle få det här huset. Kom jag till banken och då var ju hon på banken var ju väldigt avmätt så där och då sa det, ja, nu kan ju bli sjuk och jag var 73 år ung och
Och jag tänkte, hon kan ju bli sjuk också, så det var väl ingen ursäkt att inte låna ut pengar till mig. Men jag fick höra av mig till mäklaren och han sa, då ordnar vi det på annat sätt. Och budgivningen började och snart nog så var jag ute ur bilden. Men jag var så kär i den här bilden på huset. Och jag hade ju inte en tanke på att man ska kolla hur hus är, om de är bra eller så på, om det är något fel på dem. Jag var bara kär i det här huset. Så mina barn var helt förskräckta när jag lyckades få huset till slut. Och de samlades och bröt ihop och sa, åh, vad ska vi göra? Mamma köpte ett gammalt hus. Och jag tyckte det var världens finaste hus. Med världens finaste trädgård. Och det är den här trädgården som jag har skrivit om i den senaste boken. Lilla Fruntimret trädgård. Och när jag tänker efter på de här 6 åren jag fick i den här trädgården. Så var det helt fantastiskt. Det var en trädgård som var så... Han som hade haft den, han hade älskat sin trädgård. Och han hade rest till många länder och köpt små växter. Och han hade jobbat på Weibull, så han hade plockat en växter därifrån. Och den här trädgården innehöll absolut allting. Det började på våren med blåsipper och vitsipper. Dubbla vitsipper, rödsipper, rosa liljekonvaljer. Olika sorters julstjärnor. Sen kom det här... De här snödropparna och snö, vad heter de, liljer? Ja, som klosterliljer. Så att när jag har lite kontakt med flickorna på klostret i Vadstena. Och de har en porslinsklocka som föreställer. För de har så väldigt mycket sådana klosterklockor i sin trädgård. Så de säljer en porslinsklocka. Och så de var ju väldigt glada när de fick se min teckning, för jag har ju ritat en nunna som står och håller i klosterklockorna. Så, och säger att nu har våren börjat, nu klosterklockorna blommar. Nej, alltså det fanns nog ingenting som inte fanns i den här trädgården. När det gällde träd så fanns det kastanj, det fanns bok, det fanns guldregn, hassel, granar, syrener i mängder. Till och med ett valnötsträd som gav valnötter sista året jag bodde där. Och det sägs att det tar 16 år innan ett valnötsträd ger frukt. Sen hade han kallade sig för Rosenkungen, han älskade rosor. Och när jag räknade från brevlådan upp till huset, det var cirka 40 meter, så räknade jag till 22 olika sorters rosor. Det var en njutning. Och sen fanns det ju, på våren så kom det till och med den här svampen som jag aldrig kommer ihåg namnet på, som man måste förvälla noga innan man kan äta den. Ja, du vet vilken jag menar. Brun toppig. Mörkla heter det. Just den. Får man bara tänka en liten stund så händer det att minnet vaknar. Nej, och sen så fanns det ju, klätterhortensia som höll på att äta upp hela verandan och hela gaven på sidan på huset fick jag riva ner en klätterhortensia som hade klättrat upp och försökte lyfta taket på huset. Jag hade på ena hörnan av verandan hade jag vindruvor. Så getingarna och småfåglarna, jag slog som de där vindruvorna på höstkanten. Det var tulpaner av alla de sorter. Ja, det var så mycket växter som jag inte kan namnet på. Men då tänkte jag på att man behöver ju inte kunna blommorna. Varken på latin eller svenska för att kunna njuta av dem. Jag hade sån glädje av den här trädgården. Och på vägen ner till brevlådan där så växte det lite krusbär och lite vinbär. En väldigt röra av trädgårdsväxter. Det var ingen ordning på det. Men jag plockade litet bär här och ett litet smultron där och en liten jordgubbe där och... Lite hallon, sen fanns det ju plommon och körsbär och
Men det mest magnifika med den här trädgården, det var naturligtvis magnolian. Jag hade ett magnoliaträd som var lika högt som huset med rosa vita magnolier. Det fanns också ett mindre magnoliaträd med röda blommor på. Alltså det var sån glädje med den här trädgården. Han hette Arne som hade huset från början. Och varje gång jag gick ut i trädgården så brukade jag säga: vad bjuder du på idag, Arne? Så att jag brukade prata med honom och njuta av det. Och när jag satt på uteplatsen där under två gamla äppelträd som höll ihop sina grenar med varandra. Så när ekorren hoppade så kunde den utan vidare kliva från träd till träd. För grenarna hade flätat ihop sig. Och ibland följde kart som man på en tid på våren eller året. Då fick jag sitta med hjälm för att inte man fick så mycket kart i huvudet och i kaffekoppen så det skvättade om det. Det fanns mycket fjärilar och bin. Men så har jag tänkt på att de senaste åren har det ju minskat. Det är inte kul. Jag tänkte på förr när man åkte bil och kom hem med bilen. Då var det ju väldigt mycket mygg och sånt där på lyktorna. Nu är det inte en mygga som har fastnat på lyktorna. Det verkar som de börjar försvinna. Det är ganska förfärligt. Men jag fick en liten gräsklippare av en väninna. En liten elektrisk gräsklippare. Den var ju lätt hanterlig och bra. Det var bara det att den var så liten så det var som att köra dockvagn i trädgården. Men som sagt, att njuta av trädgården, det kunde jag verkligen göra där. Det var så torrt en sommar. Och den teckningen tyckte mitt barnbarn extra mycket om. Jag sa att det är så torrt så jag får fylla på regnmätaren själv. Och just det här att titta på alla växter och prata med dem. Det var ju jättehärligt. Jag hade primula och ja, trebladen växt. Jag lärde mig mycket. Men jag hade ju sagt det till den granne. Att det är en så underbar trädgård. Jag tror jag måste göra en trädgårdsbok. Och jag tänkte, jag såg i andan om hur jag gick där och fotograferade alla dessa fina växter. Nu är jag en urusel fotograf. Så det blev naturligtvis ingenting. Och dessutom så sa min granne: ja du Gunilla, sa han, det var en väldigt fin trädgård förr. Och då insåg jag att jag kanske inte kunde göra den där mästerskapsträdgården på bild. Men som sagt, glädje har jag haft de här åren jag bodde där. Vid ett tillfälle när jag hade bott där en tid så kom det en katt. Och pratade med mig. Och jag hade besök av några barn då och sa: du måste ge katten någonting för den är hungrig. Nej, sa jag, man ska inte ge katter någonting. För då går de inte hem och det bör den ju göra. Så var det. Och nästa dag åkte jag iväg tidigt på morgonen och kom inte hem för en sen eftermiddag. Jag var på någon födelsedagsuppvaktning. Och när jag kliver i bilen så hör jag ett fasligt jamande. Hungrig katt som skrek och gick runt där och stampade. Och jag hann inte öppna dörren knappt förrän hon trängdes in. Och inte hade jag någon kattmat hemma. Jag fick ju titta i frysen och där hade en liten bit lax som jag fick koka upp där. Och hon åt med god aptit. Och sen såg hon till att hon hittade en bra plats att sova på. Men funderade jag på, jag började ju leta efter och frågade och ringde till olika och vem som kunde sakna en katt. Och då var det någon som sa det att på ICA i Östra Husby så sitter en lapp om en katt. Så jag åkte dit och tittade och mycket riktigt det var katten som hade kommit till mig. Och ägaren blev ju jätteglad. Hon hade tagit hand om katten åt sin mamma för mamma hade flyttat till stan. Och, men dottern hade själv två katter och den här katten tyckte ju inte om
att bo där. Hon hade varit på rymmen hela sommaren. Och det går ju bra på sommaren när sommargästerna är ute. Men på vintern då, eller på höstkanten, så började det bli dåligt. Folk flyttade till stan och det var dåligt med mat. Men som sagt, jag lämnade tillbaka henne och de var så glada. Så gick det en vecka, så kom katten tillbaka. Jag ringde och sa, nu är hon här igen. Ja, sa hon, om du vill behålla henne så får du. Och det fick jag. Och jag hade några underbara år med den här trevliga katten. Hon fostrade mig. Hon tog möss. Men hon fostrade också mig när hon ville gå ut på natten eller tidigt på morgonen. Då brukade hon bita mig i tån. Det var ett säkert tecken på att det var bara att hoppa upp och släppa ut det. Så att, men hon gjorde lite nytta, tog lite möss. Men jag hade inte så mycket, jag hade inga obehag med någonting i den här trädgården. Jag hade inte ens sniglar, jag fick nästan leta efter för att hitta några sniglar. Medan grannen plockade för fulla muggar. Och ja, det var underbara år i den här trädgården, så att jag har vänner som har en visningsträdgård. Själv hade jag en njutningsträdgård. Jag vet, ett tillfälle så kom det två skator som flög in. Och de flög in på verandan och sen från verandan flög de in i hallen och sen från hallen fick de ut ta till höger in i vardagsrummet. Och jag sa, nej men snälla vänner, här inne ska ni ju inte vara. Nähe, sa de, och så flög de ut samma väg som de hade kommit in. Jag tror att det var mamma och pappa som var på besök. Jag tar alltid fåglar som ett tecken sådär och det är väldigt trevligt. Jag hade ju en underbar granne där, Peter. Han hade för många år sedan åkt ner till sjön och hämtat upp vinbärssnäckor, sniglar. Och det var ju Arne var inte så road av de där sniglarna. Han tyckte inte behövdes några vinbärssnäckor i trädgården. Men Peter, som var en glad figur, han hade numrerat sniglarna. Han hade skrivit siffror på snäckskalet. Och så en dag så ringde Arne över till Peter och sa, hörru, nu får du komma hit och hämta din jäkla snigel, sa han, nummer 12 här. Så att så kan det vara. Nej, jag har ju varit ute och pratat väldigt mycket och överallt så får jag historier. Jag har ju favorithistorier. En av mina favorithistorier, det är den här sonen som ringer hem till gamla mamma. Och så säger han, hej mamma, hur har du haft idag? Ja, sa mamma, idag har jag haft så trevligt. Jag pratade en hel timme med advokat Paulsson. Men mamma, sa han, advokat Paulsson har ju varit död i 10 år. Ja, jag vet, sa mamma. Men det sa jag till honom också. Så det är en av mina favoriter. Sen fick jag ju, så får man ju också barnhistorier. Jag får ju mycket historier av de som människor jag mött när jag varit ute och pratat. Och en av mina favoriter är de där två små pojkarna som var satt och åt lunch på dagis, som det hette förr. Och så säger den ena, när han lyfter sitt glas, så säger han, skål! Varpå kompisen spänner blicken i honom och säger, tror du att det är fredag? Man kunde inte dricka eller skåla på vilken dag som helst, utan det var fredag som gällde. Så det var ordning i det hemmet. Barn avslöjar ju väldigt mycket. Jo, nu eftersom jag har bott på Vikbolandet så måste jag ju naturligtvis komma en historia om greven på Herborum. Magnus Stenbock, en känd figur som var kanske lite för god för denna världen. Men jag vet, svärfar brukade åka till Herborum ibland och hälsa på. Och han sa, ja, då brukar jag ta med mig en ask choklad, för det tyckte grevinnan om.
Och jag kom dit vid ett tillfälle och så buga för grevinnan, för greven och för sällskapsdamen. Så hängde jag med min rock och så gav jag grevinnan chokladasken. Och då säger grevinnan: "Herr Dahlgren får ursäkta om vi är en smula upprörda. Vi har nämligen en eldsvåda i huset. Men vi har ringt efter brandkåren och de kommer snart." Och där sitter detta sällskap i lugn och ro i den stensatta hallen och väntar på brandkåren medan det brinner i huset. Och då säger svärfar: "Skulle jag kunna få titta på eldsvådan?" Och då säger grevinnan: "Är herr Dahlgren intresserad av eldsvådor?" "Ja, mycket", sa svärfar, med hänsyn att det kanske brann i huset där han just var. Och då pekar grevinnan på en dörr och så säger hon: "Ja, vi har den här borta." Och då så skulle jag kunna få titta på den då, säger han. Och då går greven fram och så öppnar han dörren där. Och svärfar ser, visste jag att det var en korridor bakom den där dörren. Och längst bort i korridoren var det en sågspånskamin. Och han, Kalaxen, tänkte att den kan ju vara så att den har puffat och locket har åkt av bara. Och det såg han ju mycket direkt att så var fallet. Och så stängde greven dörren igen. Och då vänder sig svärfar till grevinnan och bugar och så säger han: "Tillåter grevinnan att jag släcker eldsvådan?" "Kan herr Dahlgren det?" "Jag är övertygad", sa svärfar. Och då blev jag organisatör och så sa jag: "Om greven är snäll och släpper in mig till eldsvådan och stänger dörren så ska jag släcka eldsvådan. Och när jag knackar på dörren vill jag bli utsläppt omedelbart." Varför i jösse namn han skulle knacka för att bli utsläppt förstår jag inte. Men så skedde i alla fall. Och när han kommer ut då kommer ju naturligtvis, han hittar ju den här locket till kaminen och la på det och så var det ju bra då. Men när han kommer ut då kommer ju naturligtvis brandkåren. Och då går grevinnan emot brandchefen som kom inrusande med yxan i högsta hugg. Och så säger hon, "Ni kommer tyvärr för sent. För herr Dahlgren har redan släckt eldsvådan. Men nu ska vi dricka te och herr Dahlgren ska få först." Jag tycker det är en underbar historia. Jag skulle också vilja ge ett gott råd. Och det är det här när man kommer upp i så här i övre tonåren som jag brukar säga. Det är lite besvärligt det här att bara vara lite drygt 80 när man har Dagny Carlsson som förebild, hon som är 108, du vet, och började blogga när hon var 100. Så att då kan man ju inte klaga på någonting, för att det gör ju inte hon, va? Men jag vill ge dig ett gott råd, och det är det, när du får en krämpa, slarva inte med det. Jag vet svärfar sa en gång att han hade fått en arm som domnade på honom på kvällen. Och man blir ju lite chockad när det händer någonting, men han hade gått och lagt sig tidigt. Och när han vaknade nästa morgon så var ju armen fortfarande domnad och lite sämre. Så han fick åka in till sjukhuset. Det hände mig en sak faktiskt. Jag var i Linköping och hade lämnat vattenprover. Jag skulle sälja huset jag bodde i. Och så skulle jag hälsa på en väninna när jag ändå var i Linköping. Och när jag är utanför hennes hus så ringer jag in till henne. Och plötsligt när jag ska prata så kommer det inga ord. Det kommer bara en förskräcklig massa bokstäver, huller om buller. Jag gick in till henne och det lugnade ner sig och hon bjöd på kaffe och sa: "Men ska du inte åka till sjukhuset?" Så, "Nej", sa jag, "nu har det ju gått över." Så jag kände mig pigg igen och jag vilade en liten stund på hennes soffa och sen så åkte jag tillbaka till Vikbolandet med bilen. Sen berättade jag det där för någon väninna som ringde mig och då så sa hon: "Men du måste prata med vårdcentralen." Så det gjorde jag nästa dag och då var det en liten förskrämd sköterska där som sa: "Jag ska fråga doktorn." Och så kom hon tillbaka och så sa hon: "Doktorn säger att du ska åka in till sjukhuset." Och då gjorde jag det, det vill säga jag tog bilen in till sjukhuset. För det var ju ingen som sa någonting annat. Inte en tanke på att det kanske var olämpligt. Och det är det här jag menar, jag tyckte jag mådde bra. Och att det inte kunde vara några problem.
Men de säger att det händer någonting som är lite utöver det vanliga, så ska du åka. Därför att helst ska du komma inom 20 minuter när det har hänt någonting. Och skulle det vara något allvarligt på gång så finns det möjligheter att göra någonting åt det. Men min generation är ju så att vi tror ju inte att någon ska bry sig om. Eller jag utgår alltid ifrån att ingen skulle bry sig om jag kommer och klagar. Men så är det ju naturligtvis inte. Och jag blev väldigt väl omhändertagen och skjutsad och fotograferad och röntgad kors och tvärs. Så att det är det här jag vill, att ta på allvar när du får någonting. Men jag tror den normala reaktionen är när det händer någonting att man får lite panik och tänker, det får inte hända mig, det kan inte vara sant. Utan, men man var rädd om dig, och för du är en tillgång för så många omkring dig. Ha det gott. Av alla böcker som jag har gjort under årens lopp så är det bara den här som finns kvar att köpa. Och som PRO-are får du köpa den till rabatterat pris på 120 kronor. Antingen om du går in i bokhandeln i Söderköping eller om du hör av dig till PRO i Östergötland. Så ordnar vi det hela. Och den är signerad som en liten personlig hälsning till dig.